Hej, Fredrik! Kul att du är här. Sally kan inte du berätta lite mer vad ni gör? Jo, absolut. Sally är ett svenskt proptech-startup från Västerås. Vi är tio stycken på kontoret och vi tillhandahåller en molnbaserad optimeringstjänst för att spara energi och säkerställa ett bra inomhusklimat i våra kommersiella fastigheter i Sverige, Skandinavien och förhoppningsvis i framtiden också ute i världen. Mm, men den får vi komma tillbaka till tänker jag ut i världen men kan du beskriva lite mer vad är unikt med en lösning? Uh, det som är unikt med vår lösning är att det är en väldigt, uh, väldigt direkt och en, en relativt smal lösning på ett väldigt stort problem. Uh, ventilation och klimatisering står för ungefär 50 av en fastighets totala energiförbrukning. Och med våra algoritmer så kan vi spara 50 inom de 50 procenten. Mm. Det är stora uh, summor kilowattimmar, megawattimmar och gigawattimmar. som vi pratar om. Ja, men det förstår jag verkligen. Och hur, vad har ni för kunder idag- Uh, hur ser de ut? Storlek och så vidare. Ja, idag jobbar vi med flera av de största fastighetsbolagen i, i Sverige, Skandinavien. Um, och, uh, vi är på väg, och uh, med dagens energikris så ser vi ju ett jättestort behov. Så vi befinner oss i en jättespännande liksom, uppskalningsperiod just nu där vi uh, rekryterar både, både människor till teamet men också investerare som vill vara med här på, på resan framåt. Mm. Men hur startade det? Från början? Vad var drivkraften och vad är din drivkraft? Kan du berätta lite om det? Jo, bolaget grundades um, 2016, faktiskt. Och uh, Vi tog avstånd, egentligen, när vi... vi vi tittade på hur fastigheter ventileras idag och såg uppenbara problem med hur fastigheter är beroende av utomhusluften mm. och det här med att öppna fönstret och få in lite frisk luft. Men i dagens storstäder så är det en utmaning, för det finns ingen frisk luft där ute. Så att vi måste tänka nytt och vi måste tänka med ny teknik kring hur vi löser de här problemen. Så att uh, Sally R. är faktiskt en uh, liten hyllning till Sally Ride, den första kvinnliga astronauten i rymden. Och Det har att göra med att vi från början egentligen tittade på hur man sköter ventilationen av rymdstationen ISS. Ah. Spännande. Jag funderade just på var namnet, kom, namnet kommer ifrån. Ja, men, och, och Du sa på väg ut internationellt, så det är nästa steg? Det är definitivt nästa steg. Dagens makrofaktorer som påverkar oss med höga energipriser... Så har vi precis kommit ur en pandemi också mm. som gör att folk i gemene man egentligen, frågar sig vad det är för luft man andas på arbetsplatsen, i skolan, i butiken och Så vidare Så att alla de här faktorerna Spelar in och samtidigt så har vi en fastighetsbransch både i Sverige men också globalt som verkligen börjar bli redo att digitaliseras på riktigt. Ja, men på riktigt? jag tänker Det är ett system. Ni har piloter igång, ni har kunder. Vad behövs mer? vilka utmaningar har ni? Ja, men om man tittar på värdekedjan när vi befinner oss i den här proptech-branschen så är vi en applikation. Vi mm. plockar inte upp data Vi bygger inte upp den digitala infrastrukturen. Det är andra bolag som gör. Och Fastighetsbolagen börjar äntligen, eh, från min sida sätta. Eh, äntligen ta strategiska beslut kring detta. Och Det möjliggör ju för oss, som är ett use case ett praktiskt use case på hur vi kan spara spara energi, och spara pengar och spara tid med hjälp av den här teknologin. Det blir möjligt för oss att börja skala här och nu. Och för att skala... Så antar jag att ni behövde, Du nämnde team, men ni behöver kanske pengar också? Kapital? Ja, men absolut. Vi, vi stängde en, runda här, en finansieringsrunda relativt nyligen men, men vi ser ju som sagt de här möjligheterna i marknaden och med vår teknologi. så att, eh, Vi kommer att göra fler rundor under, under året och eh, välkomnar alla som, som känner att man är intresserad av att ta kontakt med oss. helt enkelt. Men Det var ju en strålande call to action tycker jag att avsluta med. Investerare får kontakta dig. Här efter. Tusen tack, Fredrik. Tack så mycket!